Tja, Jakob här på Eastfield. Jag tänkte prata lite grann om Wingman 21 cm, originalet, och varför det har blivit lite av ett folkhemsbete. Wingman är 21 cm och väger 80 gram. Den är topphälld och handmålad faktiskt. Och gummit är väldigt, väldigt slitstarkt och sekt. I och med topphällningen så blir det en naturlig insjunkning eller skåra på ryggen. Och det möjliggör ju en riggning med en offsetkrok av bibliska proportioner. Wingman har en ganska unik design med stor paddel, lång stjärtspole, och det ger betet en flängig och kraftigt vaggande gång som är lite oregelbunden. Och när det gäller riggning så kan ni glömma allt vi sagt tidigare. Nu är det här som gäller. Det är en Eastfield Stinger Medium 2.0. Det är det enda du kan rigga detta bete med. Jag tror att Wingman har blivit så populär för att den är lätt att kasta, lätt att rigga, lagom storlek. Den simmar fint i alla farter och den levererar fisk framförallt. Så ut och testa om ni inte har gjort det redan. Hej!